Tja grabs, välkomna tillbaks lite mer GTA på Next Gen. Idag hänger jag med den här snubben och han såhär, får mig inte den här bilen lite av tipsen den som de har i Scooby-Doo liksom. Inte för att vara taskig, men såhär lite samma såhär färger som The Mystery Machine typ. Nu ska då, vi ska hänga lite i Fremont. Förra gången gjorde vi värsta feta bankrånet, det gick asbra, vi tog massa pengar, vi fick en ny bil och allt. Vi låste upp två versioner av bilen, en som var som armor, en som var utan armor. Så jag passade på att köra den som var utan armor också, den här civilversionen. Och jag vet inte, jag gillar den. Alltså den, de båda typ lika snabba och lika bra. Men jag tycker den här också, den är riktigt schysst. Men det som hände efter vi hade gjort bankrånet var att jag körde runt lite tag till liksom såhär gamade. Och så fick jag någon annan meddelande från någon i crew som bara, hej, kan du hjälpa mig med såhär heist? Jag bara, men absolut liksom. Jag har fått hjälp många gånger av de personer i crew säkert, så nice hjälp av dem också. Och han var på en jäkla såhär, man skulle gå in i något jäkla fängelse. Typ hjälpa någon snubbe ut därifrån medan typ någon annan kille så håller på att cirkulera. Man måste typ så här cirkulera ett plan ovanför. Man var uppklädd som en jäkla fängelsesnubbe liksom, som var såhär en fånge. Och så fanns det såhär, kommer det varsin kille och ska såhär döda dem. Alltså det var helt galet. Det var helt sjukt. Så bara typ såhär, flydde man från fängelset med den här snubben man skulle rädda. Och så bara kom det ett plan och bara landade och såhär plockade upp. Det var så jäkla nice. Och jag hjälpte honom med det. Och det var såhär fyra personer. Det gick ju riktigt bra faktiskt. Vi klarade på typ första försöket. Och det var askul. Och det jag gjorde efter det, jag fick så här lite nya unlocks. Jag fick typ någon... Fick nu femsätigt plan. Så här femsitigt plan, men inte femsätigt. Så att det fint, jag fick lite schyssta grejer. Så att, och sen efter det så fick jag till så här polare som också behövde hjälp. Så jag hjälpte honom också, då måste jag sno sig. Ni vet Humane Labs, vi körde det i episode 54 av GTA Single Player. Man skulle ju bryta sig in där på den här, alltså typ så här, den basen där uppe. Det är någon sorts här, typ armébas liknande. Någon sån här laboratorium eller någonting här uppe tror jag det är. Eller här, nu här är det. Humane Labs heter det i alla fall. Och man ska såhär bryta sig in där, typ såhär lägga in en EMP. Släcka hela faciliteten. För att såhär smyga runt där med såhär night vision goggles. Typ plantera in något jäkla, man ska hämta någon såhär kod eller någonting från någon dator. Och så ska man såhär fly där genom att typ simma ut. Så allting var helt kolsvart liksom. Och så såhär komma ut dit. Man sköt såhär en flare gun såhär för att såhär markera vart man var för helikoptern. Så bara kommer helikoptern och plockar upp den. Det var så jäkla coolt. Alltså ni vet inte, ja det är så kul. Så att, oops, han hoppade ut. Han bara såg flärn. Så att jag tänkte vi ska spendera lite av pengarna jag fick från den här heisen. Jag sitter på 1,5 millar nu liksom, så det är helt galet. Och så ska vi köpa lite nya grejer jag fick från, för man får ju som jag sa innan, jag gillar att jag bara kör rätt in den där. Man får ju saker för varje gång, det här är ju The Humane Labs Raid, det är så den heter, ja. Man får ju saker varje gång man klarar en heis liksom, fick den här crewman och, eller man får låsa upp den rättare sagt, så ska man köpa dem. Så jag låste upp några helikopter man kan köpa också. Man ska sno den i något uppdrag, väldigt galet. Den kostar typ 3 millar dock. Så att, kolla den här, det är Valkyrie, vi kör i den. Jag tyckte inte den var så cool första gången jag körde den. Men i heisten så satt vi 4 pers i den. Och det är den sjukaste helikoptern på länge. Alltså, typ 2 personer sitter med varsin minigun. Bara kan pagga vilket de vill. Och det var man kan snurra runt jättemycket. Och så de kille som sitter typ i passagerarsätet också på där fram, som typ har en explosiva jäkla skott eller någonting. Jag satt aldrig där fram, men den är galen. Och sen den här också använder man. Jag fick inte vara med när man snodde den, men jag var med när man planterade den. Och jag låste upp den i alla fall. Och det finns ju 2 versioner som ni ser. En som har en pickup. Alltså med en jäkla, det är en maskin, jag vet inte om man ser, men det är en maskin där ovanpå, det är helt galet, en egen turret, där man får plats med 9 pers. Det är helt sjukt. Saken med den är att det är Pegasus fordon, så man kan bara få den när man ringer Pegasus liksom. Medan den här kan man ha i sitt garage. Jag skojar inte, och den, jag kollade upp det innan, jag ville kolla lite mer om. Det är typ 4 RPG-skott klara där, man kan skjuta den 4 gånger med RPG, då den sprängs. Så jag funderar på, det här är det, den här är det bästa köpet. Det är givetvis det schysstaste köpet att göra. Dels för den billigare, men sen så kan man ha som private eller egen bil. Och helt odödlig är man i den. Alltså det är typ en snabb tank förutom tankfunktionerna. Så att det är helt galet. Och den här, det här är det roliga. Tänk åka ut 9 pers i den här, någon som sitter i turreten och bara pangar folk. Alltså det låter som världens grej. Men det jag tänker, ifall vi tar den här så är typ alla mina pengar. Så vi kanske köper den här först tänker jag. Och så, nu har jag någon sjukt tuta här och så köp. Jag trodde det var såhär truck eller någonting, såhär världens minsta lilla smart car. Men så vi köper den, gör vi. Ja vi gör det. Jag vill hellre ha den. Jag vill ha den andra också sen, men vi tar och köper den när jag har ekonomin tillåter lite. Så den kostar 700 000. Vem är där än? C4 Frag. Jäklar vad du gjort med din bil kompis. Den ser inte ut att vara jättebra. Den
så här, tappat kofångaren och allting. Jag tror han har buggat av dem. Man kan så här, göra det för man så här, håller in RT och bläddrar samtidigt så kan man så här, få bort saker. Men jag brukar göra det för man vill få bort typ en spoiler på bilen. Jag gjorde det på min... Jäklar vilken fin kärlek där. Jag gjorde det på min Inferno så tog jag så här, bort spoilern på den. Men då har vi den då. Den skulle läggas till i vårt garage. Den skulle meddela oss om när den är färdig. Det är nice. Så då har vi köpt den. Kostar 700 000 eller någonting. Och sen slås man också upp en ascool grej. För när man var i den här basen. Jag var med i ground team. Det var två olika team. Dels var det de som var på marken i den här Humane Labs och snodde koden. Och sen så var de i helikoptern som så här cirkulerade ovanför och så här plockade upp en sen. Och jag var ju då ground team. Och det man gjorde var att man dök ut sen i den här, vad heter det, labbet typ. Så att lika väl som jag gjorde i single play så sen dök man i den här aslånga tunneln verkligen, det var askul. Och då fick det så här en rebreather fanns det, så man kunde så här andas i jättelänge. Så att det går att köpa det här för att jag förstått det rätt. Det skulle finnas här, jag tror jag läste någonstans. Bredvid armor. Shoes, finns det här? Armor här. Huh. Är den på andra? Ja, här kanske den är. Åh, gear, kolla här! Här är den ju, kolla här, det finns, man kan ha 20 stycken sån här, eller vadå? Jäklar galet, ska vi köpa? Nej, det vill jag inte. Jag vill köpa en sån, men jag vill inte equippa den. Sådär, det kostar rätt mycket, men man kan, och en sån här typ räcker såhär typ 20 sekunder under vattnet. Så får man ha 20, så är det rätt bra att ta man kan under vattnet. Och kolla på den här, vad coolt! Night vision, 17, ska vi köpa den? Då är den man använder heisen, jag såg inte att den var så jäkla ful. Och kolla vilken sticker ut liksom. Vi köper den, lätt. 17 000, vi skippar den. Ja, det kan vi göra. Och så kan man alltså airpiece fanns det också. Vi ska köra alla med hajsaren sen också. Det var bara att jag hjälpte någon, alltså de sparades inte. Jag fick bara pengar, typ så upplåsningsbara saker. Så vi ska köra dem definitivt. Jag hade askullen kört första hajsen. Det var jättemånga som tyckte om det också. Så här 420 likes när jag kollade på det. Bara blaze it up. Så att det var alltså verkligen hur kul som helst. Tack så hemskt mycket för alla likes och fina kommentarer. Men vi ska ju testa den här night vision då. Hur funkar det? Nu är det ju inte alls ljusare. Åh, min Insurgent är levererad också. Alltså, än så länge så är man inte så jätteimponerad, eller vadå? Åh, han har den där! Oh, kolla! Han har en sån här! Han har den där pickupen med... Ja, får jag snälla sitta i kanonen? Hur gör man det? Hur hoppar man upp? Åh, knappar! Knappar, kolla på mig! Åh, jäklar! Åh, my... Vänta. Det där kan vara min bil, men det är lugnt. Jag skjuter den då. Kolla på den här! Ah, det är så jäkla galet, jag älskar den här. Vi testkör den, den är helt sjuk. Är det någon som kaxade eller? Var det någon som kaxade? Vad schysst att han har en C4 frag, jag får komma över dem. Jag ska försöka snulta av mig och låna den här lite av någon gång. Ifall han är med i samma session. Jäkla vad galet, jag har sett det i first person. Jag hoppas vi hittar någon vi kan panga. Alltså det här är ju så sjukt, det är så jäkla brutalt att det inte finns. Ah, och så åker man runt så här. Och så är det så här, hur många är det? Tre pers i bil eller vad vi är? Det är så galet där, det är så galet. Men jag vet inte, men ändå, alltså jag gjorde det, jag fegade, jäklar, sitter bilen. Jag körde ju fega köpet, jag köpte den där bilen som inte har kanonen, var billigare så, men jag vet inte, jag gillade dem, jag tror det var rätt nice. Hoppas att det var nice i alla fall. Hello, det är ingen chans. Vi har några killar framme, nu ringer Lester också, han har någonting om en heist tror jag att han ringer för, vi får snacka om honom sen. Vi har en kille här framme, kan vi komma ner till honom på något sätt? Jag skjuter lite mot honom. Alltså det är så galet. Typ åker man runt så här liksom, man bara i en free mode lobby, jäklar. Kolla hur bepansad den här bilen är också. Jag vet inte, för jag köpte den med pickup. Jag vet inte ifall den här, eller inte pickup, med tak. Jag vet inte ifall den här också kan ta 4 RPG-skott eller ifall det bara är pickup-versionen som kan göra det. Jag vet inte ifall jag vill testa på hans bil, jag bara ställer, hoppar ut i bilen och bara spränger så här 4 gånger. Kanske inte så jättesnällt. En kille framme. Där är han sitter i orange bil. Ta honom. Hej, hallå kompis, vad ska jag göra åt saken? Han har ingenting att säga till om. Stackarn, han kan inte göra någonting. Han är bara så död, det är bara att gilla läget. Han dog så jäkla hårt. Kolla på hans bil, han spränger hans bil också. Vad taskigt. Hans bil brinner och allting. Här är polisen. Vad vill ni poliser? Det är så jäkla brutalt. Det här är så jäkla brutalt. De har ingen chans, någon. Ni säger, kolla på den bilen liksom. Jäkla väl, bara hej då. Nej, vad taskigt. Ah, vad brutalt det här är. Jag vill så gärna ha en sån här set. Hur mycket har jag? Jag har 800 000 här nu. Och den killar in i klädbutiken. Vi måste döda dem. Jättetaskigt, men vi måste. Här igen. Jag tar pajans bil först. Här in igen. Öppna så jag kan skjuta. Du måste bara köra fram lite. Frank, lite till fram. Kom igen, kör fram lite. Där igen. Där dog han. Jäklar.
Det är så jäkla taskigt där. Det är så jäkla... Det var ju ingen chans. De kan inte göra något. Man åker runt här. Kolla hur snabbt den här bilen är också. Ska man bara hoppa in så här för man blir skjuten. Så bara sitter man helt odöd där inne. Så jäkla fuskigt. Och så kan man hoppa ut igen så här. Alltså det är så fuskigt här. Men så grymt. Ja, vad schysst. Alltså vad kul att Frank bara kom fram så här. Och bara kom med en sån här jäkel. Och bara hello. Jäkla grymt. Det här är sjukt. Alltså jag vill typ ropa in min och pimpa om den. Man kan modda om den också läser jag. Vi tar och gör det. Nu hoppade han ut där. Hello. Hur taskigt var det att döda honom, stackar. Jag ska ta och ropa på min insurgent. Heter den insurgent? Jag tror han gör det va? Ja det gör. It's coming at you. Coolt, jag hoppar ut den här nu. Coolt man hoppar upp så här bara. Jag kanske borde ringa Lester, eller så gör vi så här. Vi gör lätta sättet. Hucha! Tog mig själv innan poliserna kom och tog. Då kan vi köra ett heistjobb, alltså absolut, ifall ni vill lira lite heist med mig någon dag eller bara behöver hjälp med någonting så skicka en invite, jag hjälper mer än gärna till. Jag tycker att jag skulle köra heist, alltså man får ju så bra betalt också så att det är väldigt kul. Men det verkar inte som night vision funkar, trycker man på någon knapp eller ska man... Jag vet inte. Jag vet inte om man gör rätt för att få den att funka men... Jag får inte till det alltså, det är lite tråkigt, vi får se, det kanske finns något, det kanske bara funkar på natten, det kan vara så. Det är night vision goggles, vi skulle faktiskt funka på dagen liksom, så skulle vara så här helt kritgrönt eller vad det är. Är det någon som vet varför det är grönt ljus by the way? Alltså, eller? Det är väl säkert någonting med mörkerseendet. Nu ställer jag världens dummaste fråga, så jag kan googla upp det sen. Aldrig tänkt på varför det är just grönt ljus, men här har vi vår jävla pickup. Jesus, kolla på den. Kolla hur stor den är, det här är helt galet. Vi hade lite daily objectives också såg jag. Vi gör participate in air race, mod the vehicle kommer ifrån det och sen use som bull shark testosteron. Ska vi ropa på lite... Det är från Bruce man ringer för att få det va? Alltså jag har aldrig använt det, jag använt det typ en gång. Man blir typ lite starkare i någon minut. Ärligt talat så är det helt värdelöst. Alltså det är kul att de har blivit Bruce i spelet men... Är det en Hydra eller en laser? Det ser ut som det måste vara en Hydra, kolla hur den flyger! Så det är coolt, någon som har en sån. Request a packet of package of bull shark. Doubles damage. Alltså ser man, man blir mycket bättre i PvP och köttar bättre men... Bruce var helt sjuk i huvudet. Åh kolla taklamporna! Vad coola, ja den kommer här borta. Gröna piller på kartan. Hur tar man upp det då? Är det ett paket eller är det ett... Ja det ligger där. Så man blir, jag vet inte, är det typ en minut eller... Det är en minut, så man bara typ såhär skadar på mycket mer. Wow. Alltså de dör på ett skott. Det är jäkla bra, alltså det är i och för sig väldigt användbart. Men jag vet inte hur ofta man såhär tar sig tiden för att ringa in det sådär liksom. Och vad var den andra? De är daily objectives också. Håll in back eller select eller vad det är på PS4. Back på Xbox och så... Bläddrar ner till daily objectives, det är jättebra, man får 25 000 ifall man klarar dem. Och sen så ifall ni klarar typ varenda i en vecka så får ni såhär pengabonus. Jag vet inte hur mycket det är men... Och det är jätterätta saker, typ såhär modda en bil, participate in air race. Sådana nice saker, så att se till att göra verkligen. Det brukar jag typ såhär, jag hade här en dag så spelade jag en runda golf, spelade en runda tennis. Och så skulle jag köra ett motorcykel race och sånt liksom. Kan man inte reparera sin bil ifall man är på, aha, loser cops. Jag ville bara testa min bull shark testosteron, kanske det smartaste. Jag vet inte vad för fett man vill köra på den här bilen dock. Alltså svart är alltid coolt. Svart är alltid coolt för sig. Nu verkar som att tycker ni, ja det är bull shark. Kör inte in i mig snälla. Snälla, tack polisen, vad bussigt. Men den är väldigt lätt att köra, jag undrar om man kan uppgradera den också såhär motormässigt. Jäkla cool bil, jag har grymt att köpa den. Jag vet inte, jag tror det känns bättre att köpa den här först och så köper man den med kanonen senare tillfälle. Det känns som det smarta sättet. Repair brakes, om man kan uppgradera bromsar, motorn, explosives vill man inte ha på. Xenon lampor, varför jag vet inte varför jag satte på det där men... Vi sätter på SAXM sådär. Respray, vänta lite mer. Nej, Jesus, jag måste sälja den, det har varit dumma sådana sätt. Ja, det var inte så mycket jag kunde sänka. Vi sänker en liter och bara sådär. Transmission, sätter på turbo. Wow, det här är dyrt, men det är lugnt. Wheel color. Ha, kan man... Offroada. Jag ville ha dem med vanliga rimsen. De är så snygga. Finns några liknande? Ha, vad tråkigt. De här är typ lika. Dana nästan. De här kör vi. Mudslinger. Och så färgar vi dem... Vi kör på svart gör vi, och så wheel access måste sätta på bulletproof, ja den har bulletproof tires redan, nice. Färgar den så här lite också så vi inte ser in, måste måla den svart, jag tror det kommer bli asbra, verkligen. Åh, oh, man kan ha två färger, kolla här.
Hur ser det här ut? Jäklar. Wow, neonbilen bara kommer in här. Matta, och så tar vi på svart här också. Alltså det ser ju så coolt ut. Kolla på den här bilen. Jäklar vad coolt. Det vore coolt om man skulle typ använda så här neon på något sätt så att det ser ut som man har så här foglights. Tänk hur coolt det var det. Jag såg att någon som gjorde det, såg i foto för ett par månader sedan. Ja, den går inte att säga så jättemycket. Men det var så här en offroad car in rebels som hade satt på så här gul lampa eller så här gul neon där framme. Så det ut som så här dimlampor. Det var riktigt häftigt. Väldigt kreativt användning av neon. An objective complete. Modded vehicle at the car shop. Nice. Så att vi har participate in air race är det enda vi har kvar. Han hoppar ut där. Kommer säkert. Vill du sitta med i tanken eller? Kolla på den där bilen. Det är så jäkla brutalt stor. Helt sjukt. Jag vet inte hur snabb den är. Hur den... Wow. Alltså den är väldigt lätt att köra. Det är ingen seg. Kolla, den är jättesnabb i svängarna. Det är någon kille som springer där. Jäklar. Han bara försvann. Vi bara körde över, orkade inte dugg av det där. Fick jag en säkla tanke över så jag bara klara sig. Han bara, jag vet inte fan, jag har varit med om värre typ. Vadå? Jag läste bara ringa, måste svara om sen om heistet. Men det vi ska göra nästa avsnitt, jag tänkte göra så här. Ifall vi, det är jättemånga som gillar en timmes, ett avsnitt på en timme. Så att, jag vet inte hur lång nästa heist är då, den här Prison Break heisten. Det är den vi har, för jag körde i finalen och den var ju typ en halvtimme kanske. Jag vet inte ifall det finns många setup missions innan också så att det inte blir för långt, men... Men vi får se hur vi gör med det. Men det ska vi i alla fall göra nästa GTA-avsnitt. Så ska vi åka runt och heisa lite. Köra lite mer heist i alla fall. Men jag tror vi kommer ha lite så här avsnitt i free roam också. Så att det inte bara blir heist. När vi bara typs antingen bara... Vi måste ju försöka få en jäkla kamikaze-attacken igen. Jag vill så gärna spränga upp bland i luften med mitt flygplan. Och så vill jag testa alla nya fordon. Vi kommer ju få Hydra sen liksom. Det kostar ju givetvis 3 miljoner. Men ändå. Så att det får vi göra sen. Jag vill dock testa att ramma någon med den här bilen. Och alltså bara putta över dem kul någon bil och se vad som händer. Och så ska vi testa att spränga luften också och se hur många stickerbomb som krävs. För RPG så är det 4 tydligen. Evil Pickles var inte den snubben vi dödade i dig. Han har en centorna va? En blå centorna. Jag tror han hade det. Jag tror det var den här snubben som vi dödade i dig i klädbutiken stackaren också. Jag tror det var det. Han kör ju sin centorna. Jag kommer inte komma ikapp med den med den här bilen. Alltså den är väldigt snabb. Jag skojar inte. Den är helt sjukt snabb igen. Är det C4 frägar borta? Ifall han kör en vanlig bil så... Eller har han sin pickup? Han har en väldigt färgglad centaur, det är jäklar. Såg ut som så här Batman-temat, ni vet Joker. Jag såg att det var någon ascool så här cosplay-gubbe som han hade gjort med så här Joker. Så här, alltså jättesnyggt verkligen. Så hade han så här, typ en Joker-mobil. Det var ascool. Jag ska kolla om jag kan hitta foto, kan jag länka dig i kommentar. Men det var riktigt coolt foto och cosplay. Men nästa stubben, jag vill gärna köra över dem. Kom tillbaks kompis. Vi har två killar i en bil, vi är på andra sidan stan dock. Chinese Clown. Schysst namn. Kan vi komma... på något sätt, alltså. Ja, alltså ändå, kolla, det är inte direkt den här bilen långsam. Ja, det är inte så jättelätt för honom att köra om mig. Här, vi kör över ner här till höger. Jag förstår att den snubben där borta var fly från oss. Jag skulle också göra samma sak. Kolla här, här är två, kan ni få veta en bil med två pers i? Det vore det bästa, kom igen. Jag knappar in på dem. Är de med vita bilen, det är de. Oh, nej, jag dödar dem i den hand. Kan man skjuta den här bilen förresten? Det kan man. Och man kan skjuta rakt bak, jag vet inte hur det funkar, en sorts magi eller någonting. Eller är det rutan där bak? Man kan köra en bakruta. Ja, då har den. Väldigt... Wow, mannen, vad gör du? Nej. Åh, jäklar, vad kör du under? Så man inte så här brydde sig inte minst. Men vad surt, det var så en sekund ifrån att jag skulle skjuta den flers. Här, ta honom. Wow, jäklar. Jag bara puttade honom till en annan dimension, stackaren. Han bara flög iväg som ingenting. Och kolla på den här bilen. Och den är en jäkla tank. Kolla, de har ingen chans. Jag saktas ju knappt ner heller. Åh, vad coolt. Den som har skjutit med lite flare guns på det här. Det är alltså den heist-uppdateringen. Jag älskar det. Det är så kul. Alltså verkligen, allting med heist-uppdateringen är så grymt. Jag ska testa... Wow, den puttar mig. Jag ska testa lassa in den här bilen här i ett litet mörkt område. Och lägga den och sticka bombs på den. Se hur många som krävs. Alltså det är en private vehicle också, det är som är bästa, så man kan ju bara såhär... Nu har vi två. Mannen, du kanske vill backa undan din centorna lite, hörru. Jag tar och backa undan åt dig. Jaha, jag kan inte göra det. Mannen, snälla, putta undan din centorna. Jag ska spraya min bil. Du har 10 sekunder. Snälla, backa. Jag lägger stickerbombs på bilen. Kolla här, blink, farligt, akta er. Jag pekar, ni ska gå hitåt. Här, ställ er här. Akta er så att det inte sprängs i luften. Din centorna kommer att sprängas. Jag är jätteledsen, mannen, men... Hur många var det? Var det 4 eller?
Den sprängdes rätt så jäkla fint, plus explosionen från Centaurnon. Den ska i alla fall klara av 4 RPG-skott. Alltså mina RPG-skott är så kvalligt sånt här liksom. Så att det är en riktig tank den här bilen. Men verkligen, alltså 10 av 10 poäng. Den var cool, den ser ut som världens... Wow, Jesus, den där var en väldigt udda tema på en bil. Men den ska klara 4 skott, den ser assnygg ut, den var riktigt snabb, den var puttande omkull bilar som inte vore någonting. Hej på er, hur mår ni poliser? Hur mår ni den här vackra dagen av såhär flare guns överallt? Jäkla färgglatt, det är jäkligt färgglatt. Men det ska jag nästa avsnitt, vi ska börja heista, så ska vi köra Prison Bank heisten. Så det kommer bli asgrymt, så att jag kommer se fram emot det som sjukt, så jag hoppas jag också gör det. För den första heisten, den var, jag gillar, den var väldigt rolig, även fast jag sög på hacket så var det grym heist. Men i alla fall, allt för avsnittet, tack så hemskt, titta på det. Glöm inte att trycka på like-knappen om det, så syns nästa avsnitt av GTA på Next Gen.